Vi kom överens att du är superb pianist, eller hur? Just det. I början av varje övning, du säger, vad säger du? Jag är superb pianist. Fantastiskt. Och nu spelar du Björkens vis. Du är ännu mer superb. Vi ska inte jämföra dig med någon annan. Du är bara superb pianist och du spelar Björkens visa. All right. En, två. Improvisera lite. Ja, just det. Ja, det var. Nu ska vi se. Ja, det var lite hack där, va. Jag vet. Men ja. Men alltså, jag förstår ju liksom grejen lite nu. Alltså det är det jag var inne på lite. Jättebra. Ja. Bravo super pianist. Det var jättebra jobbat idag. Tack. Vill du spela igen? Ta den en gång till. Ja. Lika bra. Kör på. Ja. En, två.